Hur många lag har ni i Ally Basket? Ja, idag har vi ungefär en... Ja, man kan säga att basketskolan och basketlägg är de allra minsta. Där är både pojkar och flickor med. Sen har vi ungefär 5-6 tjejlag, 2 killag och 2 seniorlag. Har ni lyckats rekrytera de längsta killarna och tjejerna i kommunen? Där har vi ett problem, har vi upptäckt. Men vi vet inte var de långa tjejerna och killarna är någonstans. Men det är kanske volleybollen som tar dem, jag vet inte. Är det fortfarande USA NBA där ni söker inspiration? Nej, det skulle jag nog vilja säga att det var ett tag sedan som vi gjorde det. Utan det är, alltså vi tittar mer i Europa. Spanien och Italien och även de baltiska länderna är rätt så inspirerande. Men framförallt Spanien är nu det stora för oss här. Det känns som resten av världen har kommit ikapp och kanske även gått förbi amerikanerna. Ja, alltså vi märker att de svenska ungdomarna drömmer om Europa istället. Det är så det är. Finns det många andra idrotter att välja på i Ängelholms kommun förutom basket? Ja, det finns det. Ängelholm är en riktigt idrottsstad. Varför började du med basket? Jag tycker det är kul och hela min familj har spelat basket. Därför det verkar roligt. Det är roligt. Det är roligt också. Sysslar du med någon annan idrott förutom basket? Nej. Det är bara basket, du satsar helhjärtat? Japp. Yep. Du tränar U20-laget tjejer. Varför valde du att bli ledare? Det bottnar egentligen att jag skadade mina knän för första början då och kunde inte fortsätta att spela. Och så kände jag att jag brinner verkligen för basketen och har jättemycket att ge. Så därför kändes det naturligt att gå över och bli en ledare istället. Och sen så tycker jag det är jätteroligt att kunna utveckla både basketspelare och individer. Så det var en ganska så naturlig övergång. Man kan säga att du satsar som ledare också för du är steg 3-utbildad. Ja, det stämmer. Jag blev klar förra året på en steg 3-utbildare och har väl som ambition att kunna coacha ett landslag någon gång i tiden. Har Ally Basket samma ambitioner? Kan man säga att Ally Basket är en elit eller en breddförening? Det är nog mer en breddförening. Det är väldigt hård konkurrens i Ängelholm med andra idrotter och det är svårt att få en elitsatsning. Så jag skulle nog mer säga bredd.